I VFM avdelning 3, lopp nummer 5, så startar nummer 10 Flowmay som tränas av OB-amatören Ove Danielsson. Och som vanligt så har ju många amatörer ett jobb vid sidan om. Vad jobbar du med, Ove? Ja, jag har en liten metallfabrik som jag tillverkar det mesta i. Svarvning, fräsning, svetsning. Ja, gör lite grejer för OB också. Släper. När du står och drömmer om travet så svarvar på någon bit och så tänker du att om några år så blir jag världens bästa travtränare. Eller vad har du för ambitioner? Ja, inte världens bästa, men man kan ju alltid hoppas på att det går lite bättre för varje gång. Men idag är det nog väldigt hot, tror jag. Du har ju Flowmate, ett sexårigt sto som nu äger, har fött upp och tränare själv. Hur tycker du hon har tävlat? Väldigt bra. Jag är väldigt nöjd med henne. Hon var ju faktiskt på väg att inte komma ut alls. Med en hobbensfraktur som gjorde att hon blev lite sen. Men nu blir hon bara bättre och bättre för varje löp. Så det är jätteroligt. Vad är hennes bästa egenskap? Hon är snabb ut. Och sen är hon väldigt lättskött. I stort sett aldrig några större problem med henne. Så hon är väldigt enkel att ha att göra med. Kan hon vinna idag? Det tror jag inte. Jag är väldigt glad om hon är med de 4-5 bästa idag. Så då får man vara nöjd. Och imorgon ringer klockan och så är du tillbaka till metallfabriken. Ja, och då får vi jobba mer antagligen. Lycka till! Ja, tack så mycket.